Thank you. Hey, varför brinner jag? Va? Hur gjorde du det, Alex? Coward. Och du får hoppa hela tiden. Håll in ett space. Ja. Ja, men jag kan inte göra det nu. Jag kan inte göra det. Ska jag hålla in kikta också, eller? Oh, shit. Vad fan? Nej. Okej. Okay. Så här är det. Läskigt. Ja. Yeah, jag klarar det. Ja. Håller ni in och skift? Sluta brinna. Ah, fan brinner jag. En diamant. Oh, jäklar. Hey. Nej, jag höll ju inne. Det gick inte. Ah, shit. Men ni kan ju hämta en vagn till mig då och så går ni tillbaka. Jag är på sista hoppet. Ja, jag kommer kanske klara detta. Marcus, ska jag tänka på det? Ja. Hämta vagnen till oss sen. Så slipper vi gå dit. Mm. jag klarar det. Jag måste bara få upp mitt HP lite. Checkpoint. Okej, okay, Marcus, du kan köra. Ta kistan i taket. Och en demon. Ja, jag tror jag alla mina demonter. Oh, jag klarar det. Jag stannar här ifall man skulle dö. Alltid skrämmer. Vi står och slutar brinna. Hej, vänta. Vi ska ändå tillbaka, eller? Jag får nog dö, för jag fuskade nog lite grann där borta. Varför? Vad gjorde du? Jag flög upp normalt lite grann. Men får man det? Alltså om man inte går upp snabbt. Alltså jag menar, om man snabbt som fan flyger upp, sätter sig på blocket direkt. Mm. Antagligen inte. Jag klarar mig hit i alla fall. Ja. Men det är alltså, den är klart, vilken size var mejset i? 40... 50, gånger 50, ja. Jaha, vad ska jag göra? Jag dog. Oj. 48. Okej, jag är över också. Ja. Ja, men, var det... Det var en väg ut över förbi. Jaha, det är bara om man... Jag har öppnat dörren. What size can I hope you get your brain with you? Vad var det för storlek? Second number. First number. Okej, där är första numret där. Man ska hälla vatten där. Så ska det väl förstöra någon koppling med pisten. Ja, häll vatten. Ja. Ah. Det gick fort. Yeah, man har fuskat lite grann där. Don't bring any blocks from this room with you. Varför är det en massa dirt där då? Jag tar en dirt. Tack. Ja, men vi får ju inte ta den. Ja, men inte med oss från detta. Blue lika med dirt needed. Blue block lika med dirt needed. Ja. Yeah. Kasta in en dirt block. Vad fan, åk iväg där din lilla jävel. Ska den åka iväg? Jaha, det är... Den når ju inte. Ja, oh, det var precis så han inte nådde. Vad är det här för spot? Kom igen, för helvete. Hände någonting? Den pistan, den gjorde någonting. Okej, vi ska få... Ja, jag kan slänga dirt. Jag är hos baken. Jag tror vi ska få någonting att... Oj. Hända. Vänta nu. Vad ska vi hela tiden? Jag tror att vi drar. Button here when the door is open. You should be good at dropping stuff. Hey, vi ska putta dirt igenom hela vägen. Så om jag puttar här, eller kastar här, så trycker någon på den pistolen där. Nu måste jag tajmat. Ja, men vänta. Ja, precis. Aha. När trycker, eller alltså, vad den här? Vad är kopplingen liksom? Vad trycker man för att röra den? Jag vet inte. Ja, precis. Den här, jag antar att det är den här, eller? Men de går inte i, alltså de vill inte gå ända fram. Nej, precis. Det är precis som de inte går i. Eller den här då? Jag tänkte inte gå kanske. Nej, bara för den. Vi ska slänga så högt upp som möjligt. Då tar de ju i taket och tappar fart. Ja, men inte högt upp som, alltså, ja, som möjligt, ja, utan att de tappar i taket. Detta är inte klokt. Nej, vänta, vad är detta för något? Ja, vänta. Var finns det vatten man kan ta? Finns det en checkpoint? Okay. Det finns lava där, men alltså... Guess what? Där är någonting... Drop your bucket in here when the door is open. You should be good at dropping stuff by now. Alltså, blå block betyder att man behöver dirt. Så
så vad ska jag göra här? Typ blocka. Ja, men du ska slänga dirt. Men jag har ju slängt dirt. Det kommer inte hända någonting. Kommer din annan skit? Den här spaken, är det inte den pisten än? Okej. Ja, det är. Och den här är till vad? Till den pisten du stod på. Till den. Men ingenting leder till den här rackaren. Jo, det är någon redstone-koppling som går under. Det måste ju vara den här pressure-platen. Men här är ju... Jag har hittat knappen, eller den man trycker på först. Okej, okay, kan någon... Nej, men det var inte. Så. Mike, du missar. Jaha, den är precis bredvid. Ja. Ja, du fick dem på knappen. Okej, okay. Vad händer nu? Okej, okay. Nu ligger någonting på den. Det måste ju få något att lägga på. Det är, ja, det är ett steg, det är ett steg ju. På den här också, men hur ska vi få det här att röra på sig? Nej, men alltså, man, alltså det är säkert så här... Ja, hur är det Alex? Man kanske ska stå där och slänga på det där. Jaha, men man kan inte komma ner här. Nej, men man kanske... Alltså... För man ser ju det här. Det är pisten där som ska knuffa den till den. Jo, det fattar jag också. Men hur ska vi få det litet block? Ja. Säg det. Och det här går inte. Vad är det här uppe då? Men det är också undrar om man kan hälla vatten där. Får man hälla vatten så att de spolas lite? Kanske det, men hur ska vi tillbaka? Jag kan gå tillbaka och hämta vattnet ju. Men hur många pressure tests är det? Den här, de här kommer att försvinna vart. Jag tror hoppas det är så många ser någonting. Ja. Jag tror bara... mycket dirt i så fall. Jag tog vatten. Jag häller det där. Wow, shit. Nu rinner det överallt här. Men häll den ner här. Och jag vet. Ja, häll det i den här så att block, ja. Eller de här åker vidare. Ja, men då måste ju någonting knuffa. Ja, men det är bara att trycka. Snabbast. Det är bara att trycka på den där spaken. Snabbast. Ja, men rinn. Häll ner. Nej, känns. De åker inte. Som släger. Jo. Väldigt långsamt. Snabbast. Nu. Var beredd. Ett, två, nu. Tryck då. Fan. Fan. Ah, jag träffar Alex istället. Oj, nu blir det väldigt fel. Okej, släng i block. Släng men de block. Åker bara ditåt. Åh, helvete. Okej, nu. Ja, Marcus tryckte på den istället. Nu. Vänta. Nu. Ja. Den är power, eller power den är... Men den här då? Vart ska den här? Det, alltså den är redan klar. Den här. Ja, den här är busstås. Jag ger vatten den här så att de åker till knappen. Så. Good. Nu. Inte dörren. Dörren var öppen, men det är det inte. Men den här är inte nedtryckt, eller? Vilken nedtryckt? Jo, den är nedtryckt. Här, nej, det har inte blivit en sån här typ att de har försvunnit efter 5 minuter någonstans. Nej. Det ska... Här ska vara en pressure plate, eller här ska vara någon block på här. Ser ni detta? Då måste man... Men det måste ju vara... Då måste det ju vara den här. Ja, men den leder till 2, så jag får lägga vatten där igen. Men den leder inte dit. Där, jag nej, det är ingenting där. Vi måste putta jord. Nej, men jag ska kolla. Där, det leder den. Nej. Det är ju, vi måste göra den här pistan eller någonting. Så. Nu. Häll i lite dirt. Ja. Så. Lite. Men de kanske pratar på att öppna. Nej, det kommer några dit. Ja, det är. Stanna. Så. Så. Är den där? Är den dörren? Dörren öppen? Ja, den är öppen. Ah. I think you know what to do here. Okej, det är en knapp i början. Jag bara slänger min bucket här. Vänta, det här är lite TNT-varning alltså. Bam. Eller så luras de bara. TNT. No hints, I don't think Mr. Redford is that crew to not leave a single hint for you. Så rimmar det. Okay, det alltså, jag, nej men alla. Det är lava här, så det är säkert dispensers med pilar om jag... Ja, hur lätt som är. Det är bara springa. Ja, tre. Åh, jävlar.
Åh, helvete! Jag har mat, så jag kan bara äta. Jag men du skulle ju slänga allting där borta. Nej, det är alltså mat är ingen item. Nej, vad är det då? Det är mat. Ja, mat, ett item. Det är en sak. Då springer jag också. Hände ingenting när jag är klar med hur bra som helst. Och jag laggar ur. Ja, men ingenting händer när jag sprang. Ja, nu skjuter jag. Jävlar, vad jävlar. Du ser ut som Matrix. Får jag klara mig? Då får du flyga med en massa pilar. Alltså, jag rör mig typ 3 FPS. Jag laggar ur här. Ja, jag bara faller. Här, vänta, vi har ju den här. Vänta. Vad har vi? Vi har en spak här som antagligen gör en lättare väg till dem. Alltså jag bara faller, jag kan se massa pilar och... Jag bara faller här. Men jag har gjort det typ 2 gånger nu. Vi får vänta lite. Jag springer. Jump Tower, vi har kommit till Jump Tower. 25 FPS för mig, chans. Nej, då gör jag så här. 25 FPS, jag har 3 FPS. 3? Jag kan inte komma någonstans. Jag bara faller. Jag har full FPS, men jag... Nu landar jag någonstans. Jag landar på ett tak. Jag landar över er. Vad fan? Lol. Shit, vad laggar som... Varför laggar det så mycket? Bara för så mycket fire, eller? Ja, det är alla pilar och... Allting är så. Det... Yo. Checkpoint. Tror du kommer över? Jump Tower. Ja, det är Jump Tower. Ah, jag hatar sån här. Want to cool down after last challenge, or did you come through without any hits? Okej, okay, det finns kista med några diamanter. Ja, du, det står att du har lämnat. Jag? Nej, Marcus. Har jag lämnat? What? Nej, jag kom precis in så. Här är tomma skyltar. Alltså, vad fan, det laggar så jäkla mycket. Ja, det laggar rejält här. Jävla pilar. Oj, jävla. Jag hatar sådana här skylt. Det laggar ingenting. Men jag lackar fortfarande. De har såna här jumps med taket för nära. Det står fortfarande att du är offline, Marcus. Vart ska jag nu då? Och där. Så fan, nej, nu lagar du verkligen. Fan! Nej, jag lagar inget för mig längre. Nej, jag lagar inget. Jag har typ max FPS nu. Logga ut och in... Ja, det var det som gjorde susen för mig. Vad fan? Ja, men nu... Hej, vänta Nelly. Ja, nu är klockan. Jag hoppar längst ut, jag tänkte inte på att jag blockade över den. Okej, nu är klockan. Vi vill ha ett kö då. Vi vill ha en kö. Vad fan? Okay. Ja, det är alltså skylten där bort. Här kö. Ja. Okej, jag står sist du kan. Jaha. Fan. Där kan man ta timme. Ja. Jaha. Om man är nästan högst upp och så trillar man ner, det är inte bra. Jag kommer inte till den stegen där. Nej, inte heller. Det här är fysiskt omöjligt. Inte det kanske bara, det kanske bara gick i... Vänta lite. När är mappen gjord? Nej, men inte det. Jag tänkte på att man fick använda en stege. Ja, på ett enda ställe i hela världen. Ja. Mm, och vi har redan vänt. Fast utan något resultat eller något annat då. Vadå, vi hade ju resultat liksom. Vad hittade vi? Vi hällde sönder kopplingarna så vi kunde komma ut. Ja, just det. Hällde sönder kopplingarna. Ja, men fan, varför kommer jag inte dit nu då? Det är sant. Vad händer med kön? Ja, eller... Det är så kön. Nej, jag ställde mig där. Nej, ett system det här. Alex bara hoppar vidare, vad fan? Förklara det hur som helst, det där. Vad är det frågan? Nej. Alla, jag kan slå på det så du flyger. Men vad fan funkar det för? Jag är här. Alltså, det här kommer åt helvete. Alltså, det här är första saken. Och vi har kommit någonstans.
Det är ännu ingen roll. Alltså, funkar det? Okej, nu klarar det och så står jag och väntar. Det här är verkligen ett jump tower. Var med lite nu här. Okej, ett, slå mig på ett, nej inte nu. Jag säger på tre, jag slår mig, okej. Ett, två, tre. Nej! Det var jävligt nära! Jo! What? Hur gick detta till? What? Trillar inte ner nu alltså. Du kommer aldrig komma vidare. Men jag kommer inte upp. Hur? Det måste jag kolla repris med dem. Jag kommer falla ner. Alltså jag kommer inte upp. Jag kommer falla ner. Ja. Vilket block ska jag till nu? Alex. Alex, gjorde du det där själv? Men nej, det är fan, det är fan. Hoppla. Jag menar, jag kanske råkar komma till någon knapp som gjorde så att jag flög lite. Jag kör det här bara för kameravinkel, okej? Fan jävla fitte. Du kommer fel. Alltså frågan är, ska jag till detta blocket? För då lär jag inte kunna hoppa därifrån eftersom det är tvåsidigt. Eller ska jag dit? Nej, jag var asnära på det. Jag hoppar dit. Jag kommer fejla, jag lovar. Vänta. Hej och ho! Hej Alex. Alltså jag kan inte. Jag ja, då fortsätter vi då. Jag klarar det, yay! Nej. Jo. Du flög. Alltså, jag har verkligen flyhack. Men sluta Danne. Du har ett dirtbook. Nej, ingen chans. Jag har inte ens någonting på mig. Du kan få min diamant ifall du gräner så mycket. Klarar du det? Nu måste vi se hur han klarar sig då. Ja, hur ska det här gå? Det är kameran. Du gjorde det, Danne. Yay! Vad ska du nu då? Vad fan är... What? Ska jag dit? Wow! Vad ska du sen då? Upp blir man helt ångest. Jo. Alltså, vad ska du nu då? Ja, eller? Vad är det här för omöjlig karta? Vadå, är det med att man ska hoppa till den där stegen? Alex, var det så här långt du kom också? Ja, fast jag kom antagligen. Hur fan kommer man hit? Hallå? Ja. Hur kommer man hit, seriöst? Hallå, hör ni mig? Jag stör mig på det här. Ja, vi hör dig. Men ska vi hacka oss upp till detta då? Ja, vi hackar oss upp. Yes, let's go. Nu ska jag. Efter att vi försökt den i 4 timmar ungefär. Nej, jag har försökt typ en halvtimme. Fuck också, jag klarade inte. Oh shit! Ja, jag kommer inte upp. Pull before you do anything else. Right. Okej, okay, så vi trycker på den. Ja. Aha. Okay. Här är en till. Question, what's into the floor? Nej! Help you later. Well, it's alltså, jag hittar en väg. Här ska jag vara. Men du bara stängde vägen efter det. Torches. Ja, men alla måste typ in här för Alex stängde efter sig. What? Aha. Aj. I give you a hint. Watch out for brick blocks. It shows. Okej. Okay. Hidden dagger. Vi hade du missat 5 diamonds sa han. Hidden danger. Nu kommer vi utomhus. Nu är det sandöken och railroads. Jag tror att man kan gå in här.
Jag tror att det finns ett rum på andra sidan, därför tänker jag göra det. Up to you to use the Minecraft with chess. Det var en dum idé. Fanns det ett rum på andra sidan? Nej. Aj! Jag gillar hur man brinner i inventoriet. Ja. Det är helt jävla lagd. Man, vad är det här? Jag hoppar ner, Det finns någonting bakom där. Det finns någonting i här. Här är det. Wow, här jävlar! Vattenrutschbana! Jag ser, det var, skulle ju vara det. Jävlar vad lång den är! Wow, shit! Vad konstig den var. Ja, den var ju verkligen lång. Ja, men alltså... Här är man här. Okay, well, I don't think Mr. Redford could do that. Ride was short. Oh nej! Det var högt i. Lågt i tak också. Well, I don't think Mr. Redford does. Ride was short. Okej, okay, wow. Fastnar här nu. Oh, ett tips när ni går här, det är bara gå ner. Hoppa inte, bara gå ner på dem. Jag fastnar. Inte en. Nej, jag har inte tänkt gå än.